Då är det tredje delen på 25-manna TV och jag står här med tävlingsledare Lennart Agén. Varför hoppar du på det här tävlingsledaruppdraget? Ja, det var ett rätt enkelt beslut. Dels utifrån att det finns ju tre stora, 25-manna, 10-mila och O-ringen. Och möjligheten att se hur just 25-manna fungerar inifrån. Det är en väldigt intensiv tävling, 10-12 000 deltagare. Och sen en stor anledning är att jag har ju, vi är två tävlingsledare, det är jag och Per Ånmark i Tumba, och kunna luta sig mot hans erfarenhet och lära ut av honom, det kändes också bra. Och hur går arbetet? Hur är det nu? Ja, nu är det ju inte så många veckor kvar, och det är klart att varje dag har ju sina utmaningar, det är ingen snack om, men jag tycker vi ligger bra. Vi ligger klart i fas och det kommer att dyka upp saker, men det känns som att de kommer vi hantera. Vad kan deltagarna förvänta sig av årets 25-manna? En härlig terräng, alltså ett naturskyddsområde som är lite halvvilt trots närheten till Stockholm, 20 kilometer. Snabblöpt, svårt, gäller att hålla i sig. Tajt arena, nära till allt, oerhört bra överblick på arenan. Man ser när de kommer in, minsta killen eller tjejen som ska växla ut kommer att se vem man ska växla med i god tid. Jag tycker vi har fått till det rätt bra, jag är nöjd. Härligt. Det är de förhoppningar du har som tävlingsledare, att allt ska flyta precis som du ska, eller? Ja, men självklart. Men ändå, jag menar, här pratar vi om 10 000 löpare på lördagen med en par timmars tävlingstid. Det är hur mycket som helst som kan gå fel. Men vi har kollat, vi har dubbelkollat och vissa saker har vi trippelkollat. Men det är klart att man ska vara ödmjuk, allt kan hända. Ja, du var inne på arenan här. Vad tycker du om årets arena? Har du fått till det bra? Ja, det tycker jag. Den är tajt, nära till allt som sagt. Bilparkeringen, bara ett stenkast bort. Servering, nära till hands och allting. Sånt där, bra överblick. Det är klart att 25-man är en logistikövning. Vi ska hantera 150 bussar på lördag morgonen på en timme. Så att där blir det ungefär 1,5 kilometer att gå ifrån bussparkeringen. Men det är bred och barnvagnsvänlig väg, så att, det tror jag ska funka bra. Och de som åker bil? Ja, de får ju parkera på arenan i princip. Det är bara 100-200 meter fram tills man är mitt inne i härligheten. Och hur många är arrangörer som är involverade i den här tävlingen? Ja, från Tumba och Tullinge, årets arrangörsklubbar, så har väl vi en 4-450. Sen har vi ju hjälp av de andra 8 25-manna föreningar som är med och bidrar med ett stort antal timmar. Så totalt så kommer vi nu att sysselsätta 800 funktionärer under de här två dagarna. Och vilka utmaningar tycker du är som tävlingsledare? Ja, men det är ju som sagt, det här är ett logistikprojekt. Det är ju över 150 bussar som ska hanteras. Det är en kort tävlingstid. Ingenting får ju gå fel under tävlingen. Sen ska man inte glömma bort söndagen. Jag menar, det är Sveriges största endagars tävling. 4 000 deltagare. Medeldistansen då? Ja, stämmer. Är det någonting under den här resan som har pågått under flera år, förmodar jag, som har överraskat dig positivt? Ja, faktiskt. Vi arrangerar det här Tumba och Tullinge tillsammans, och vi har aldrig arrangerat en tävling tillsammans förut. Trots att vi bor nästgård så har den bara 4-5 kilometer mellan våra klubbstugor. Så just samarbetet med Tumba och lära känna och träffa nya människor i grannklubben, det har varit jättekul. Och till årets tävling så är det en hel del nyheter också. Ja, det stämmer. Den stora nyheten är väl att vi försöker lyfta upp betydelsen av damerna, så att vi har skiftat sträcka 3 och 6. Så damerna springer numera sträcka 6, och det tror jag kommer ha en stor påverkan på slutresultatet och sätta lite huvudbry för de olika lagens UK och ta ut rätt löpare. Sen så på söndagen så har vi ju inför någonting vi kallar för startgrupper, så att man kan välja om man vill starta sent, mellan eller tidigt. Lite beroende på, är man från Norrland eller Skåne vill man kanske komma iväg tidigt, och är man från Gotland och tar båten hem på kvällen så vill man kanske ha sovmorgon och starta sent. Så det tror vi mycket på. Ja, det låter verkligen skönt. Ja, lite det tror jag. Om man har varit ute i Stockholms natten. Det tror jag man kommer uppskatta. Sen har vi ju logi på, vad kan det vara, 2 kilometer från arenan som vi kan bo. Vi har fått jättemånga bokningar som både frukost, lunch, middag i princip. Så att det tycker vi är bra. Sen har vi ju då ett stort serveringstält, ett cirkustält på flera hundra kvadratmeter där man kan stå inomhus och käka, och samma härliga meny som förra året. Så att det tror vi många kommer uppskatta. Ja, det ser vi fram emot på årets 25-manna. Nu är det ju inte mer än en dryg månad kvar, så att
Vad har du några sista ord till tv-tittarna? Det kommer bli kul. Verkligen. Öppet sinne så kommer det här bli jättekul. Välkomna.